Efter decemberöverenskommelsen mellan regeringen och Allianspartierna så förlorar Sverigedemokraterna rollen som tungan på vågen i riksdagspolitiken. Men partiet svarar direkt med en misstroendeförklaring mot statsminister Stefan Löfven. Ja, det är inte så konstigt. Det här är en statsminister som har lovat på det ena och det andra. Förslår han att han ska bilda en stabil regering. Den regeringen han leder har varit allt annat än stabil. Han har lovat att han skulle avgå om hans budget inte gick igenom. Den gick inte igenom, han sitter kvar. Sen har han lovat nyval, men han har valt att ställa in nyvalet. Sverigedemokraterna förlorar alltså sin roll som tungan på vågen samtidigt som regeringen och Alliansen pekat ut tre viktiga samarbetsområden pensionerna, försvaret och energipolitiken. Men de har lämnat migrationspolitiken utanför uppgörelsen. Ja, om man kommer överens så är det en bra sak såklart men eh, nu är det så att det här är partier som står väldigt långt ifrån varandra så vi får se hur bra det går för det första. Det allra bästa det vore att faktiskt förhandla med oss eh, oavsett vilket parti vi talar om i och med att vi är ett tydligt mittenalternativ i svensk politik. Vi har en väldigt bred politik. Det enda krav vi har ställt är att man faktiskt belyser framförallt invandringsfrågan som är en ödesfråga i svensk politik, en fråga som berörnas av samtliga andra områden i, inom välfärden och inom eh, politiken. Sverigedemokraterna hoppas på att Alliansen ska stödja deras misstroendeförklaring mot Stefan Löfven, något som inte betraktas som troligt efter lördagens överenskommelse. Men vad skulle då bli bättre om statsminister Stefan Löfven fälldes efter en misstroendeförklaring? Det vet jag faktiskt inte, men är ju det här en helt annan fråga egentligen. Det handlar om vi har förtroende för honom att leda vårt land eller inte och det har vi inte.